liten swing för Hyresgästföreningen. Ursäkta förseningen, en vi skyller lite pengar. Och hyresvärden är så sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checkar. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn borde räcka. Men nu snackar han om räntan. Jag jobbar 50 timmar i veckan, övertiden verkar inte räcka. Mor och far kan ni kanske skicka pengar. Det börjar bli lite tajt, får jag nog säga. Jag har fått besked om att bräkas, men min tjänst till att kunna upphävas. Har bott i andra hand sen jag lärde mig läsa. För bostadsmarknaden är faktiskt stängt för lönerna från fabriken. Så jag började med att dråna bankirer. Så ge mig pengarna, men de ringer polisen. Har sprungit sedan dess, så säg mig varför. Ska det vara så svårt att få en hyresrätt eller fixa ett lån? Jag saknar både pengar och kontakten ifrån. Och varken vill eller råd, men nu knäcker de på grund av pengar. Och hyresvärden är sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checkar. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn måste räcka. Men nu snackar han om räntan. Jag gått för mycket för lägenheten, men har knappt någon koll på fastigheter. Behöver ha någonstans och sätta mig ner när hela stan börjar sjunga om poliser. Rena jag menar falska konton och säljade till sig uppmärksamheten från allmänheten. Vad ska man göra när man inte är född med skeden och arbetsförmedlaren inte ger en medlem? Här börjar problemen, räddningen är redan 3 veckor sen. Men ingenting på fickan, men desto mer i benen. Och springer lätt ifrån alla butiksbeträden. Så pengarna på fredag, det kan väl inte mena att det är för sent att betala tillbaka och ställa allt till rätta. Men kontoret är stängt för länge sedan, jag skyller lite pengar. Och hyresvärden är sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checkar. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn måste räcka. Men nu snackar han om räntan. Man kanske får börja sjunga barbershop, försöka skramla ihop till något. Sälja rosor på Sergels torg eller försöka vinna på någon lott. Ta tillvara på det lilla man fått, försöka skörda det enda man sått. Det man hittat och sålt man inte visste något om. Nu har jag ränder på skjorten, betong till tak och advokatens noten. Tänker inte sluta upp så här, på något sätt måste jag ta mig ut så när. Kampaketet var här, hade hoppats att det skulle räcka. Med kuvern har redan överklagat, men ingen var där. Och allting på grund av en snål hyresvärd. Så ligger fängslad, och friheten är min längtan. Kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checkar. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn måste räcka. Min advokaten vill ha ränta. Mina damer och herrar, det börjar bli dags att förreder introducera den officiella dansen för låten Jazz Hands. Kom on, det bara skaka på dem. Eller som vi på svenska säger, pianofingarna, plocka fram dem. Gör vad du vill, ta och räkna dem. Eller som Robert Wells, ta och försäkra dem. Men vi skyller lite pengar. Och hyresvärden är sträng här, kan inte vänta ens en vecka. Och nu börjar taket läcka, försöker skriva några checkar. Någonting ska det väl täcka, 1000 spänn måste räcka. Men nu snackar han om ränta, är vi skyller lite pengar. Five.
find it hard to motivate. An estuary is blessed but scary. Your heart's about to palpitate, and I'm not about to hesitate. And want to treasure the rest of your days here and give you pleasure in so many ways, dear. And finally you have found something perfect, and finally you have found. Here we go.